Då var det stängt och vi ska kika in om X30. Och det är för den 11/12. Och idag blir det 0,54% och stängde på 16,19. Mm. USA visar rött här. Det ligger på 26,55 just nu då. Kika in där. Yes. Ja, jag köpte på damp ner 16,18 ungefär köpte jag på nu då för uppgång. Ja, herregud. Men i alla fall. Jag har gjort en femsekvens våg upp här. 1, 2, 3, 4, 5. Gick över den toppen. Så det indikerar på att vi har ett trendskifte på gång här. Och för nu gör han inte längre lägre toppar och bottnar. Så nu är den här på 15,91 där den botten måste hålla. Om vi skulle få en kul ner här nu då. För det är lite också, om vi går tillbaka till daglig upplösning. Så har vi fått grönt i 3 dagar nu då. Det har ju hänt förut som jag har visat. Som exempel här. Det blir grönt så blir rött 3 dagar och sen grönt. Så skulle det bli en röd dag på imorgon då, så vet man lite varför. Men det är det. Nu kan det bara dra iväg uppåt. Så här är lite nu att att OMX30 vänder det om nu då kan man säga inför USA:s räntebeslut. Ja, sen ska OMX30 visa vägen upp nu istället. Förut var han ju väldigt svag och sånt. Ja, det är, ibland blir man lite fundersam. Men det fina är att man kan ju vända kappan här ganska fort. Så yes. Vi ska kika in i 10 minuter där. Och nu då kommer jag ha koll på 7 punkter ner. Jag gick förbi. Stannar på 10 punkter. Men nästa steg är ju 15 punkter. Så nu blir det någon upprekyl. För nu kan jag tänka mig att det kommer bli 5 vågor ner. 3 vågor upp och 5 vågor ner. Eller om det blir 3 vågor ner, 3 vågor upp och 3 vågor ner. Det får vi se. Men ofta blir ett återtest kan man säga av den här botten. Och vi har ju gap här, så jag kan tänka mig att det går ner och tappar till och vänder upp och gör en högre botten nu då. Därifrån och 30 punkter ungefär blir ju ja, kan man säga runt 15,97 i alla fall. Men i alla fall, jag kommer sätta en köporder på och lite ja, säg på 1600 nivån där kommer jag göra. För jag tror på att det kommer bli någon rekyl ner för att tappa till det här. Där borde det bli så. Och testa av om den botten ska hålla. Så yes. Ja. Och mina köpsignaler, det är ju inget som jag rekommenderar. Det är ju bara som jag visar. Och jag går in med 1% av mitt kapital. Det är, ja, allt för att sån här nu. Hade man gått väldigt in hårt nu då. Och vänt och gått in väldigt hårt för nedgång. Ja, det är därför man ska ligga på 1% ungefär. För då kan man göra många fel. Utan att det blir något stort hål i kapitalet. För nu, det var väldigt svårt att kan jag erkänna. För det har varit fram och tillbaka här och upp och ner då. Så får vi se nu om det här var en bear trap. Och vi ska upp nu då.
Men ja, jag kommer mer hålla mig till hajken på 2 dagars nu. Min tanke på allt för att få bort det här bruset. Och det är det. Hade man exempel köpt här nu då på 2 dagars och ligger kvar och så har gått ur när det var rött och så köpt igen och varit grönt och så gått ur när det blir rött och så väntat nu hela tiden här fram till idag exempel då och köpt. Varför köper man bara på grönt för då? Jo, det är ju trenden är ju uppåt i det väldigt stora nu då. Han har ju gjort en högre topp där, men han har tagit ut ja, i det korta botten och sånt. Så vänder upp här nu då och går över den toppen då. Så här är ju den botten som sticker ut som man ska ha koll på om det skulle bli så att det går ner och gör någon ja, större rekyl eller sånt där. Så just nu så är det viktigt att den här botten ska hålla om vi far ner och sånt då. Men ja. Ja, det som är kul. Får vi se om OX30 visar vägen istället. Fan, jävla fram och tillbaka, fram och tillbaka. Men så är det. Det som också är kul. Jag vet ju inte heller om den ska upp eller ner. Eller det är också som är kämpigt. Men det hör till spelet. Gör det. Yes. Ja, något mer jag har tänkt på. Ja. Nej, jag tror vi nöjer oss så. Så får vi se vad som händer. Men ja, jag kommer ha koll mer nu på 2 dagars där. Det har jag också med att det är väldigt psykologiskt som det här nu då. När man har köpt det här för uppgång, man har haft det rätt och sen ja, vänder ner. Tänk nu då om det vänder upp igen nu då. Jag kände lite att helvete, jag hade ju rätt här. Men så är det. Så är spelet. Yes. Ja, jag får önska en trevlig fortsättning på dagen. Så ska jag gå och kolla över USA lite här nu och tradea där lite också. Så yes. Ja, men jättebra. Ha det så bra. Vi hörs. Hej svejs.